Då ska vi se hur stor var den redovisade solinstrålningen vid den vanligaste förekommande vindriktningen. Då tittar vi på vindriktning här i procent. För Här får jag veta hur stor andel av vinden kom från ett visst vädersträck. Och Då söker jag den punkt som ligger längst ifrån origo. Och Då ser jag att det är den här punkten. Så syd-sydväst är den vanligaste Vindriktningen. Och då tittar jag på syd-sydväst här också. Där jag får solinstrålningen i watt per kvadratmeter. Och så sen tittar jag var någonstans den där punkten ligger. Och då ser jag att den här ringen den är för 100. Och den där ringen är för 150. Så det där är ungefär 125 watt per kvadratmeter. Och då är det svarsalternativ B som är det korrekta.